Dags för kvartsfinal i TV-pucken 2015. Ångermanland mot Värmland i den första. Och med mig här är David Lilja och Rasmus Sandin. Hur känns det idag, grabbar? Vi börjar här. Det känns lite nervöst, men det ska bli riktigt kul. Och för Ångermanland? Jag håller med där. Det ska bli riktigt roligt. Ni kommer spela inför hemmapublik idag. Är det lite extra nervöst? Nej, vi har försökt stänga av publiken ganska mycket och det tycker jag vi har klarat ganska bra. Så att det blir bara skoj, tycker jag. Det blev klart sent igår, relativt sent i alla fall, att ni är vidare. Hur har ni laddat om till dagens match? Det är bara att sova bra och försöka äta rätt och så komma så laddad som möjligt i matchen. Har ni också sovit gott? Ja, väldigt bra. Vad bra. Hur känns det att möta varandra då? Är det det optimala motståndet, skulle ni säga? Ja, det är klart, det är ett favorittippat lag och det är ju hemmapubliken, så det ska bli riktigt kul. Och vad säger ni om att möta fjolårets guldvinnare? Inte för att det spelar någon roll, men ändå. Ja, det är lite spännande faktiskt. Nej, men det är ett bra hockeylag det också, så att, det blir en rolig match. Har ni scoutat era motståndare? Ja, vi kollade lite videos igår. Ni också? Ja, lite. Vi såg när de mötte Skåne. Men om vi tar bort blicken från hockeyn då och tittar när ni inte spelar hockey. Vad är det för trupp som kommer från Värmland i år? Det är väl ungefär Färjestad och sen Bik, Forshaga, någon från Kil kanske. Och hur skulle du beskriva det här laget om du tänker utanför isen? Nej, det är ett riktigt roligt gäng. Man har kul med alla. Och Ångermanland då? Ja, det är lite blandat där också, men de flesta kommer ju från Modo. Sen är det väl någon från Kramfors och någon från Härnösand. Och när ni inte spelar hockey, vad är ni för gäng då? Ja, vi har väl många olika roller i vårt lag. Det är väl lite pajaser och lite mer seriösa kanske. Ni själva då? Hur skulle ni beskriva er själva som hockeyspelare först och främst? Nej, man försöker väl alltid göra jobbet och sen vara med och peppa laget. Och från Ångermanland? En offensiv back också då, som försöker peppa på laget så mycket som möjligt. Men jag är lite nyfiken på när ni inte spelar hockey. Har ni någon dold talang? Nej, jag försöker väl vara den roliga som gör så alla skrattar. Lagets clown har vi här alltså. Ja, lite. Tycker du att du lyckas med det då? Ja, med hjälp av några andra också. Vad gör du då när du inte spelar hockey och vem är du? Ja, jag säger samma sak. Jag är också lite en clown där faktiskt. Så är båda clowner här? Mm. Är det någon som vill dra något skämt? Nej, jag har inget. Nej, jag passar också på den. Kanske för mycket fokus just nu. Men hur ser det ut inför matcherna då? Har ni några såna här trevliga ritualer ni håller er till? Nej, vi har ingen speciell ritual. Nej, vi värmer bara upp som vanligt. Ja, vi med. Och vad händer i omklädningsrummet då? Vad spelas det för musik? Ja, det är väl med så här dunkmusik så här, så man blir peppad. Blir du peppad då? Ja, det blir man. Man blir riktigt taggad. I Ångermanland då? Dansband? Nej. Vi kör på lite blandat faktiskt. Allt möjligt. Har du någon favoritlåt just nu? Nej, det har jag inte. Nej. Men en sista fråga här då. Klockan 11 spelar ni mot varandra här nere. Vem avgör? Skulle nog tro att Linus Skager står nära på den. Och vad blir slutresultatet? 3-1 Värmland. Och Ångermanland, jag antar att du inte tippar detsamma? Nej, jag tippar inte detsamma. Jag har nog kanske Lukas Värmland som avgörande målskytt där. Och vad skriver vi slutresultatet till? Ja, jag säger att det blir en jämn match där också, men jag säger 2-1 till Ångermanland. Tack så jättemycket och lycka till. Ja, tack själv. Tack.